Vi kallar det för Aina polis. Ja, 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 de sitter bakom ratten och spanar från sin bil. Aina kommer, paranoia kryper på. Shit, sitter här i bilen, precis lyttat en gås. Aina kommer, vi måste ax härifrån. Annars blir vi urinerade till och ifrån. Ja, från till Aina polis. Ja, de förhör dig på stationen med en gris. Ja, gris. Jag menar Aina och polis. Och fuck grisen när de sitter igen. Försök utav vår piss och blod. Jag ser dem överallt där vi bor. Så vi get snabbt från vår trakt, där grisen cirkulerar och alltid håller back. För Aina polis. Ja, vi kallar det för Aina och gris. Ja, vi kallar det för Aina polis. Ja, vi kallar det för Aina och gris. Ja, vi kallar det för Aina polis. Ja, vi kallar det för Aina och gris. Ja, vi kallar det för Aina polis. Ja, vi kallar det för Aina och gris. Polis, jag menar Aina är en gris. Jag tycker inte om dem, nej, på något vis. Jag kollar höger, kollar vänster. Jag ser dem överallt utanför mitt fönster. Där koderna jag bryter deras mönster. Ni slösar eran tid. Stek härifrån, ja, med eran bil. Här vill man vara fri, leva i harmoni. Så polis, vi kör om en repris. Ja, vi kallar det för Aina polis. Ja, vi kallar det för Aina och gris. Ja, vi kallar det för Aina polis. Ja, vi kallar det för Aina.